Alltså, folk kan bete sig lite äcklade nästan för att de tror att, jag är hans fru. Jag har barnen i handen och säger till mig, neger, vi har högre trafik här. Vilken min timtaxa är, hur länge och hur långt jag vill jag gå. Och liksom tror inte att jag ser, men jag ser ju verkligen allt. Jag ser hur folk pekar och jag ser hur folk... Och säger, det är ett jävla negergörare där. Jag är rädd för att folk ska döma mig. Och därför så får jag inte komma in på nattklubben. Och de känner inte mig. Och det är det första de liksom... Jag hade en jättebra dag, så kom en människa så bara, som tycker att okej, jag förstör min dag. Jag stod bara där och sen...